39, faktor isära. Vi har A, B, C. Ska vi se. Där är det kanske är svårt där. Vi börjar med A. Där. Där har vi A plus 3, parentes i kvadrat. Så det här är med 5B, parentes i kvadrat. Som ni ser här nu, vi har skillnaden av två kvadrater. Det påminner oss om omvänd konjugatregeln. Så den säger så här. Om jag kan bara skriva kanske någonstans här. Var kan jag skriva? Här. A upphöjt till 2 minus B upphöjt till 2. Vår A nu är hela den där. Om vi har A plus B. A minus B. Så skriver vi A. Det här är vår A. Det här är vår B. Okej? Så har vi. Jag gör så här. Så. Därför jag måste ha parentes inuti. A plus B. Så A plus 3. B är 5B. Plus 5B. Så. Och sen A plus 3 igen. Subtraherar vi med 5b. Och sen vi kan ta bort parentesen inuti så det blir a plus 3 plus 5b. Och sen a plus 3 minus 5b. Så, där är vi klara. Ska titta på b. Vi har a plus 3 i kvadrat. Subtraherar med 9b i kvadrat. Men om ni tänker den här, 9 är också en kvadrat. Så vi kan skriva egentligen så här. A plus 3 i kvadrat subtraherar med 3 i kvadrat b i kvadrat. Så allting är kvadrat nu. Så det är skillnaden mellan två kvadrater. Så har vi som sagt våran som vi har gjort i A. Vår omvänd konjugatregeln då. Första först. Addera med 3b. Och den sen. Det första igen. Men nu så drar vi med 3b. För enkla ännu mer så har vi A plus 3. Plus 3b. Sen har vi A plus 3. Minus 3b. Min penna är koko. Ja. Det blev så. 39. Jag kollar om jag har gjort 39. Okej. Ja. C. Nu är vi C. Vad säger C nu då? Har vi A plus 3. Så tar jag med b minus 3. Ah, i kvadrat bägge två. Parentes i kvadrat. Så den här hela är vår a. Jag hoppas att ni ser. Och den här hela är vår b. Så vi kan fortfarande använda den här. Så nu ska vi. Jag kan bara sätta in så först. Så den a plus 3. Adderar med b minus 3. Så. Sen den andra igen. A minus a plus 3. Men den här gången. Minus. Oj. Jag ska se på det. Så att ni ser riktigt. Så det här har vi med b minus 3. Sen förenklar vi. Så har vi a plus 3 plus b minus 3. Så. Eller a där om 3. Och den här blir 0. Ser vi. Så skriver jag här a där om b. Den andra däremot så har jag a där om 3. Så tar jag med b. A där om 3. Så har jag istället a. Så tar jag med b.
Adarme 6. Darme